välkommen till den här introduktionen om hur man kan använda Scratch. Den här gången tänkte jag att vi kunde titta på hur man kan använda Scratch som ett musikinstrument. Så let's do it. Det första vi kommer vilja lägga vikt vid är ljud. Och det hittar vi under... Låt mig bara byta till svenska här lite snabbt. Ljud här. Och här under finns det något som heter spela trumman. Och då är det en viss trumma och man spelar ett visst taktslag, vilket är en slags tidsenhet som används i musik. Och när vi testar att trycka på den så får vi ett litet trumslag. Men jag skulle vilja att Scratch själv slog på trumman, så jag kommer gå över till händelser och välja när jag trycker på den gröna flaggan, för att det är då jag startar instrumentet. Och sedan välja för alltid. Och sedan lägga in trumman där och lyssna på hur det låter. Så nu trycker jag på den gröna flaggan. Rätt bra, men jag skulle vilja ha en lite mer avancerad trumma. Så jag går tillbaka till ljud och väljer att lägga in ett pausa i en kvarts taktslag. Och sen lägger jag till lite mer trumma, lite mer paus, lite mer trumma och lite mer paus. Och så kan vi lyssna på hur det låter. Nu börjar det bli lite mer intressant, men jag tror att vi kan göra det lite mer intressant ändå. Så jag tänker att jag går tillbaka till händelser och lägger till en till när man trycker på den gröna flaggan. Liksom ett till för alltid block från kontroll. Och den här gången kommer vi ha en katt som jamar lite grann i bakgrunden. Så jag tar ett spela upp ljudet miau och lägger till ett pausa i taktslag. Och gör så att den pausar lite längre. Till exempel ett halvt taktslag. Nu börjar det låta riktigt schysst, men jag skulle vilja spela lite själv också. Så därför tänker jag att jag går över till händelser och lägger in ett när mellanslag trycks ned. Och sen så skulle jag vilja gå tillbaka till ljud och lägga upp ett spela tonen. Spela tonen fungerar så att här kan man välja vilken ton man vill spela. Och när man trycker på den får man ett litet klaviatur där man kan välja olika toner att spela. Och sen väljer man i hur länge man vill spela i taktslag. Man kan också välja flera olika instrument. Och det gör man genom att använda det här kommandot Sätt instrument till. Men för att det ska hända så behöver man också ha ett ställe där den väljer det instrumentet man har valt. Så därför kommer jag gå över till händelser och lägga in ett när den gröna flaggan trycks på precis ovanför där. Så att när jag trycker på den gröna flaggan och trumman startar och katten sätter igång så byter den också instrumentet till det jag vill ha. Och då finns det flera olika. Det finns piano, elpiano och orgel. Men jag tror att jag är sugen på lite trombon. Och då kommer det låta så där. Ursäkta mig. Det kommer låta så här. Så där ja. Så nu ska vi testa att spela lite grann. Tjusigt va? Nu tycker jag att ni ska få sätta ihop ett eget instrument i Scratch. Lycka till!